Hej Jakob, hur mår du? Du har varit med om en bilolycka. Du kom undan med bara en hjärnskakning. Att komma undan med bara en hjärnskakning är ganska bra för en man i din ålder. Doktor, jag har sett saker. Hallucinationer kan ha med din ålder att göra. Kan också ha att göra med hjärnskakning som du har fått. Därför skulle jag också vilja göra några tester på det. Nej, här ska inte göras något test inte. Ge mig min ring så ska jag bege mig av hemåt. Nej, inte än. Men ge mig min ring i alla fall. Du hade ingen ring när du kom in. Polisen sa att bromsarna var för långa. Du hade kört för fort. Hur kunde du vara så ansvarslös? Ja, lugna ner. Ja, men det är inte första gången. Hej. Jaha, hur länge har du legat här då? Du vet ju om att jag varit sjuk. Men jag trodde aldrig, jag tänkte aldrig att... Ja, men Jakob, sluta vara så fjollig. Jakob. No. Jag vill att du ska gifta dig med mig. Då gör jag det. Wow.
måste hitta ringen. Ja, jag vet inte. Vad är ditt? Jag frågar dig nu. Ja, jag fick ju gifta mig med dig. Tyst en tönt. Mitt drömbröllop skulle vara ute på en äng. Och jag skulle inte vara någon präst. Nej. Nej. Mm. Vad skulle jag vara då? En minotaur. Minotaur? Mm. Sen då skulle alla brudtärnor vara små tomtar, eller? Mm. Jaha, ja, det blir bra. Och så skulle jag ha en sån här jättelång slöja, eller hur? Som små alver. Eller älvor, ja, älvor. Kunde flyga och hålla upp din slöja. Hur låter det? Alice? Alice? Vad har du? Tack. Tack så jättemycket. Ja, det var så lite så. Men kan jag erbjuda någonting? Hittelön? En fika kanske. Eller en middag. Nej, nu var det. Du! Du, vänta! Oj, förlåt!